Jag tror att jag har börjat utveckla ett lite så här helikopterseende. Liksom, inte så där att liksom att inte, alltså inte helikopterseende så att man är förvirrad liksom, men att man har en sorts översikt. Kan du se här om jag har fått ett utslag? Det känns... Jag har kliat så mycket där på toppen av ögat. Är det rött där eller? Nej, jag kan inte se något.